vi se. Om vi får sådär. Ja, vi kommer då idag prata som sagt om de nya energikraven i BBR 29. Med fokus på ändringarna mellan BBR 28 och BBR 29. I andra delen av presentationen så kommer vi prata om de kommande kraven som finns på klimatdeklarationer. Men vi börjar med att titta på de nya energikraven i BBR 29. Om vi tittar på BBR ur ett historiskt perspektiv så kom den första BBR:en 1993. Och då ställde man krav på U-medelvärde, lufttäthet och värmeåtervinning. 2006 kom sedan, då introducerades att man kravställde energi som specifik energianvändning. Sedan har man gjort det under åren med vissa skärpningar av kraven, bland annat under 2009, under 2012 och även 2016. Så kraven har sett ganska lika ut mellan 2006 fram tills då vi kommer till BBR 25. För då introduceras, precis som Tor nämnde, primärenergital för första gången. Och då primärenergifaktorer och geografisk justeringsfaktor. Sen har kraven sett likadana ut från 2017 och BBR 25 till och med BBR 29 som kom nu i september. Där vi då har fått nya energikrav som vi kommer gå in och berätta lite mer om. Om vi då tittar på vilka BBR som är aktuella nu för nya projekt så är det dels då BBR 29 som har kommit. Sen så även BBR 28. Det gör att man nu har ett val att man kan välja mellan de här två BBR-versionerna. Och det kan faktiskt ha väldigt stor betydelse för olika miljöcertifieringssystem där energikraven ofta ställs i förhållande till BBR-kraven. Som i till exempel miljöbyggnad och BREEAM. Sen tänkte vi bara nämna BEN lite kort. Och BEN är alltså Boverkets föreskrifter och allmänna råd om fastställande av byggnadens energianvändning. Och BBR 29 innebär inga ändringar avseende BEN. Det är BEN 3 som gäller och den har gällt sedan 1 juli 2018. Den skiljer sig praktiskt taget inte alls mot BEN 2, som trädde i kraft i juli 2017. Och BEN beskriver metodik för energiberäkningar och det finns brukarindata till beräkningarna. Det står hur man ska följa upp den faktiska energianvändningen. Man ska jobba med normalisering. Och än så länge är det som sagt ingen ändring i BEN, men det kan komma ändringar, uppdateringar. Och det skulle kunna innebära indirekta skärpningar av energikraven. Som exempel kan nämnas att man tror att den hushållsel man räknar med i beräkningar av flerbostadshus inte alls är så hög som man har trott, vilket innebär att man skulle få mindre internlaster och ett högre värmebehov helt enkelt i beräkningarna då, om det skulle hända. Men som det är nu så är det inget nytt här. Beräkningsmetodiken är oförändrad. I kapitel 9, energihushållning i BBR, så ställs det krav på byggnadens energiprestanda. Då pratar man om fastighetsenergi och det är energi för uppvärmning, varmvattenberedning, komfortkyla och fastighetsel. Och då inte hushålls- eller verksamhetsenergi. Och vi tycker att det kan vara bra att tänka på energi på tre sätt när man jobbar med en ny byggnad. Och det är dels byggnadens energibehov, oavsett energisystem. Sen får man inte glömma bort den köpta energin, som är det man betalar för, där energisystemen har stor betydelse. Och sen det som börjar bli lite invecklat nu, energiprestandan enligt BBR.
Och vidare så ställs det krav på byggnadens U-medelvärde, det är ett krav på klimatskalet och installerad eleffekt för uppvärmning. Och utöver det här så finns det även lite allmänna råd om tekniska systems energieffektivitet och byggdelars U-värden. Samt krav på verifiering, det vill säga uppföljning, som vi nämnde när jag pratade om ben. Och energiprestandan är, precis som Tor sa inledningsvis och Matilda pratade om, numera uttryckt som en primärenergital. Och det är en omräkning av köpt energi med hjälp av viktningsfaktorer för olika energislag. Och tittar man i BBR 29 så finns det några tydligt skärpta krav. Och det är just primärenergitalet som numera måste vara lägre. Man har skärpt kravet på U-medelvärde för lokaler och småhus. Man har minskat tillägget för utökat friskluftsflöde, som då är ett tillägg man kan göra på primärenergitalet om man har en verksamhet som kräver extra mycket friskluft. Den har sänkts med 40%. Så tidigare fanns det tillägg upp på 45,5 kWh per kvadratmeter, men nu kan man som mest få 26. Och det kommer inte påverka vanliga flerbostadshus eller kontorsbyggnader. Men det kan vara betydande för till exempel skolor eller sjukhus och andra verksamheter. Sen finns det några nyheter. Den allra viktigaste är viktningsfaktorerna. Primärenergifaktorer har ersatts av viktningsfaktorer och de är helt annorlunda nu. Och det slår åt båda håll. Det är både skärper och lättar kraven. Och så har det införts olika krav på primärenergital för småhus beroende på husets storlek. Ja, då går vi in och tittar på hur tabellerna ser ut för där man kravställer de här delarna på energi i BBR 28 och BBR 29. Ändringarna som har skett mellan versionerna är gulmarkerade. Och det vi kan se om vi börjar titta på, så kan vi se att energital har 10 kilowattimmar till BBR 29. Och även för småhus däremot, för de mellanstora småhusen, så har kraven blivit lite lättare. Det har gått från 90 till 95 respektive 100. Tittar vi sen på U-medelvärde så kan vi se att för småhus hade man tidigare ett krav på 0,4. Nu har det skärpts till 0,3. Och sen för lokaler så har vi skärpt kravet från 0,6 till 0,5. Och i vissa fall kan det här innebära en stor utmaning att få till U-medelvärdet. Och för lokaler har det detta stor betydelse, framförallt med byggnader som har stora glaspartier. Och man kommer behöva jobba lite mer proaktivt för att säkerställa att kravet på U-medelvärde uppfylls. Och kikar man bara på de här två tabellerna och jämför värdena, så ser det ju onekligen ut som att kraven har skärps ganska rejält. Men om vi då går över till de nya viktningsfaktorerna, så kan vi se att det är en ganska betydande ändring. Alla har ändrats i de här gulmarkerade då. Och en viktningsfaktor är, precis som Erik nämnde, den faktor man använder när man gör om köpt energi till primärenergi. Tidigare så var alla i BBR 28 då, alla hade en viktningsfaktor eller primärenergifaktor på 1,0, förutom elen som hade 1,6. Men nu kan vi se i BBR 29 att till exempel el har gått från 1,6 till 1,8. Det låter kanske inte jättemycket, men det har faktiskt en stor betydelse ändå. Vi kan se att fjärrvärme har gått från 1 till 0,7 och kraftigt sänkts. På samma sätt har fjärrkyla och biobränsle gått från 1 till 0,6. Och fossila bränslen som olja och gas har gått upp till 1,8, likt elen.
Det vi kan se med de här nya viktningsfaktorerna är att det kommer bli än mer viktigt att sänka elanvändningen i byggnaden. Och det kommer vara mer effektivt ur BBR energiprestanda synpunkt i alla fall att sänka en kilowattimme el jämfört med en kilowattimme fjärrvärme. Och det här kan betyda att framöver så kanske man behöver satsa mer på att sänka pliktdelen. Och det kan innebära att man behöver kanske avsätta större utrymmen till fläktrum och större schakt för att hålla nere energianvändningen för fläktarna. Det vi också kan notera är att man kommer kunna få större utväxling när man räknar av energin för solceller. Okej, då ska jag försöka mig på att redovisa ett räkneexempel med syftet att ta reda på om kraven har skärpts eller lättats. Och för att det ska bli lätt att hänga med så har jag slängt in en fusklapp där kraven på primärenergital för flerbostadshus är markerat här i BBR 28 och BBR 29 och de relevanta viktningsfaktorerna. Just det. Och det här är ett fiktivt flerbostadshus. Ligger i Stockholm så att vi inte behöver bry oss om den geografiska justeringsfaktorn. Den har ett värmebehov här. I det här fallet i form av köpt energi av fjärrvärme och el. Som precis uppfyller kravet enligt BBR 28. Primärenergitalet är 85 och det är då 100% av kravet. Tar man samma hus och bedömer det enligt BBR 29 med de nya viktningsfaktorerna så sjunker primärenergitalet till 66 kWh per kvadratmeter vilket motsvarar 88% av myndighetskravet. I det här fallet så har ju det här huset blivit 12% bättre om man betraktar det genom BBR 29. Så man kan konstatera att när byggnader med fjärrvärme så har kraven lättats betydligt. Och det är helt och hållet på grund av de nya viktningsfaktorerna. Har vi samma hus med en värmepump med en antagen årsmedelvärmefaktor på 3 så ser vi att den köpta energin givetvis sjunker. Nu har vi 33 kWh per kvadratmeter. Och med viktningsfaktorerna för el så ger det här ett primärenergital på 53 kWh per kvadratmeter. Och i det här fallet så blir huset betydligt sämre betraktat med BBR 29 jämfört med BBR 28. Och energiprestandan då relativt kraven har ökat med 27% i vårt flerbostadshus med elvärme. Så här kan man ju konstatera att kraven definitivt har skärpts. Men det är däremot fortfarande lättare att uppfylla energikraven med bergvärme än med fjärrvärme. Men skillnaden har minskat. Skillnaden mellan de här två exemplen enligt BBR 28 är cirka 40%. Det vill säga 85 jämfört med 53 kWh per kvadratmeter. Och skillnaden har nu minskat till cirka 10%. Samma övning med en lokalbyggnad med fjärrvärme och fjärrkyla. Fusklappen, vi tittar på kravet för lokaler. Och i princip samma slutsatser kan dras i det här exemplet. Det blir till och med lite större skillnad på grund av att fjärrkyla har ytterligare lägre viktningsfaktor än fjärrvärme. Så även här kan konstateras att vår lokal är betydligt bättre enligt BBR 29. Primärenergitalet minskar med 14% relativt kravet. Och samma lokal, samma energibehov med värmepump och kylmaskin. Där värmefaktorn är 3 och kylfaktorn 4. Visar
att energiprestandan återigen ökar med cirka 27% relativt myndighetskravet. Så även här kan slutsatsen dras att kraven har lättats betydligt för byggnader med fjärrvärme och fjärrkyla, men det har skärpts ännu mer för lokaler med elvärme och elkyla. Men att det fortfarande blir en bättre energiprestanda i byggnader med värmepumpar och kylmaskiner än fjärrvärme och fjärrkyla. Så, sammanfattningsvis kan man då konstatera att med fjärrvärme och fjärrkyla kan en högre energianvändning tillåtas enligt BBR 29 än tidigare. Men med elvärme och elkyla så krävs en lägre energianvändning enligt BBR 29 än vad det var tidigare. Men värmepumpar och kylmaskiner ger fortfarande ett lägre primärenergital än fjärrvärme och fjärrkyla. Och sen en liten bonus här som vi inte visade något räkneexempel på. Men i och med de nya viktningsfaktorerna för viktningsfaktorn för el så kommer det vara en utmaning med småhus med FX-ventilation, hus med frånluftsvärmepump. Det kan sannolikt bli svårt att producera nya småhus med den tekniken framöver. Och det gäller då framförallt för de lite större småhusen där kravet på primärenergital är oförändrat men viktningsfaktorn för el har ökat. Ja, och med det sagt så tänkte vi lämna BBR 29 bakom oss ett tag och gå över till att prata om klimatdeklarationer. För det har kommit ett förslag till en ny lag och den här föreslås träda i kraft 1 januari 2022, det vill säga om drygt ett år. Och den kommer gälla alla de som söker bygglov från och med 1 januari 2022. Vissa byggnader kommer vara undantagna, till exempel tillfälliga byggnader som är avsedda att användas i högst 2 år. Och sen andra typer av specialbyggnader. Och det kommer ju vara då ett krav på att lämna en klimatdeklaration för då nya byggnader som uppförs. Det kommer inte finnas något krav på några gränsvärden utan det är bara ett krav på att man ska lämna in den. Vad är då syftet med de här klimatdeklarationerna? Jo, tanken är att man vill minska klimatpåverkan från byggnader som uppförs. Och man har då en långsiktig ambition med tanke på att det inte ställs några krav på gränsvärden i början eller i den närmaste tiden. Sedan vill man även öka kunskapen om livscykelanalyser eller LCA och hur man gör dem. Och det är LCA-metoden som ligger till grund när man då kommer utföra de här klimatdeklarationerna. Sen vill man även öka kunskapen om byggnaders klimatpåverkan vid uppförandet av byggnader. Och slutligen så vill man även förmedla nyttan till olika aktörer i byggprocessen om hur just de kan bidra till att minska klimatpåverkan. Ja, här har vi en bild som visar en byggnads livscykel. Och en livscykelanalys är då en metod för att beräkna miljöpåverkan under en byggnads hela livscykel. Och det är då från byggskedet via användningsskedet och ända till slutskedet. Och resultatet av en LCA, en livscykelanalys, används för att projektera och bygga med mindre miljöpåverkan. Och det är den med LCA som är metoden man använder för att ta fram data till en klimatdeklaration. Och glädjande är att vi endast ska titta på byggskedet. Så det innebär att man beräknar utsläpp av växthusgaser från byggskedet för byggnaden som ska uppföras för att sedan deklarera detta som byggnadens klimatpåverkan. Och byggskedet omfattar uttag av råvaror, tillverkning av byggprodukter, arbete på byggarbetsplatsen och transporter. Dessutom är klimatdeklarationen avgränsad till vissa byggnadsdelar. Det är byggnadens klimatskärm,
bärande konstruktionsdelar och innerväggar som ska vara med i klimatdeklarationen. Så det betyder alltså att alla byggnadsdelar inte behöver deklareras. Till exempel ingår inte byggnadens installationer. Så vi tittar endast på byggskedet och inte på alla byggdelar. Den här bilden här är från den europeiska standarden för med sån LCA-metodik. Och där ser vi liksom omfattningen på en hel livscykelanalys. Det är byggskede, produktskede, byggproduktionsskede, användningsskede, slutskede. Och det är en bild som kan vara lite skrämmande. Men som sagt, inledningsvis så kommer klimatdeklarationen endast omfatta byggskedet. Och det är först 2027 som det finns en tanke att utöka den här klimatdeklarationen till att även omfatta åtminstone kategori B som är användningsskedet. Så det handlar om en mjukstart. 5 år att lära sig i lite behagligt tempo hur man gör det här. Ja, så det man då kommer att göra är att man kommer göra en sammanställning av sina byggmaterial. Och det här får man ofta ut redan. Det finns redan informationen ofta i de ekonomiska kalkylerna som man har i projekten. Och sen kategoriserar man dem enligt olika generiska resurser. Så om vi till exempel tittar här så kan vi se att råspont och även regel av trä båda går in i den generiska resursen furu, gran, hyvlad, sågad. Och samma sätt går de olika gipsskivorna in under den generiska resursen gipsskivor med kartong. Så det, man mängdar alltså upp sitt material. Sedan när man har gjort det så utgår man då från klimatdata som finns för de här olika generiska resurserna. Och så multiplicerar man dem med varandra för att få ut den totala klimatpåverkan uttryckt i kilo koldioxidekvivalenter. Och även den här klimatdatan är så kallad generisk klimatdata, det vill säga data grundade på medelvärden för olika byggprodukter av ett och samma material. Och det här kommer tillhandahållas av Boverket. Jo, och sen då. För att kunna få ett slutbesked enligt plan- och bygglagen så måste byggherren kunna visa att en klimatdeklaration har lämnats in. Och det är inte fastlagt någon exakt tidpunkt i reglerna för när klimatdeklarationen ska göras och lämnas in. Men utan inlämnad klimatdeklaration så kan kommunen inte. Och så länge det inte finns några krav på klimatpåverkan så måste den inte påverka projektering eller systemval. Utan man kan utföra den ganska sent i produktionsskedet till och med. Men såklart om man har liksom högre ambitioner än att klara BBR-kraven, eller Boverkets krav i det här fallet, så är det viktigt att påverka eller påbörja arbetet tidigt, liksom redan under projekteringsskedet. Och det är byggherren som kommer ansvara för att en klimatdeklaration upprättas. Man kommer behöva välja ett klimatberäkningsverktyg och det finns redan ett antal ute på marknaden idag som många använder sig av. Och sen ska man då, precis som jag beskrev innan, ta fram en resurssammanställning. Använda Boverkets klimatdatabas med generiska data. Sen får man ut då sin klimatprestanda helt enkelt på byggnaden och ska då lämna in det till Boverket. Och där kommer även uppgifter som byggnadsuppgifter ingå som BTA, ARIA och etc. Sedan så är det så att byggherren har ansvar för att spara det här underlaget för klimatdeklarationen i 5 år. För Boverket kommer göra stickprovskontroller. De kommer inte kontrollera alla klimatdeklarationer, men de kommer utföra stickprovskontroller
kontroller. Och då kommer de kontrollräkna och begära in det här underlaget för att kunna göra den kontrollen. Så Boverket kommer alltså att utveckla en öppen klimatdatabas, eller den håller på att utvecklas, den ska släppas snart. Med klimatdata som blir, och det är en databas som kommer finnas tillgänglig som webbformulär och även i en Excel-fil. Boverket tar fram ett klimatdeklarationsregister för nya byggnader. Så alla deklarationer som lämnas in under den här perioden kommer då sannolikt användas som underlag för att sätta de gränsvärden som planeras införas om 5 år. Eller 6 år, 2027. Och Boverket, de kommer ta fram information och vägledning så att man vet hur man ska göra. Och de upprättar en plan för nästa steg av klimatdeklarationen. Som då inkluderar en större del av livscykeln och det kommer även att finnas då gränsvärden för klimatpåverkan. Så det innebär att i januari 2021 så kommer det att finnas en klimatdatabas tillgänglig. I januari 2022 så införs kraven på att utföra klimatdeklarationen för byggskedet. Återigen inga gränsvärden. Sen när vi har övat i 5 år och lärt oss det här så har även Boverket lite bättre koll på byggnadernas klimatprestanda. Och då införs de utökade kraven år 2027. Då kommer det bli mer omfattande och det kommer ställas krav. Och det är mycket möjligt att även om det inte finns några gränsvärden just nu från Boverket så kan det vara så att det dyker upp projektspecifika krav eller krav i markanvisningar eller i olika former av byggherrekrav där man har högre ambitioner. Så det kan mycket väl vara så att det är någonting som snurrar igång nu och att vi måste vänja oss med lite mer avancerade beräkningar också i vissa fall. Men inledningsvis ställs inga sådana krav från Boverket så vi får helt enkelt börja med en mjukstart och lära oss det här. Yes. Och det var allt vi har att säga om det här. Bra. Stort tack Erik och Matilde. Om ni har några frågor som sagt så passa på att skriva dem i chatten nu i så fall. Jag har 2 frågor som har inkommit på sidan här så jag läser dem högt till er Erik och Matilde så får vi se. Fråga 1 är om man måste använda sig av Boverkets generiska klimatdata när man gör en klimatdeklaration. Nej, det måste man inte. Det finns så kallade produktspecifika miljövarudeklarationer, EPD:er, som man jättegärna får använda. Och tanken är faktiskt att framöver att man vill att man ska använda dem för kraven med gränsvärdena kommer att sättas ganska tuffa. Så då man kommer liksom rikta in, liksom styra mot att man ska använda EPD:er. Men däremot, om man använder generiska data så måste man använda Boverket. Så man får inte använda de som finns i de här olika verktygen som finns ute på marknaden. Som Bondklick, LCA till exempel. Okay. Det kommer antagligen upplagt så att när man räknar på generiska data så får man en något större klimatpåverkan. Så att en liten bit på vägen mot då ett eventuellt krav är ju att räkna specifikt på den produkten man har och sen nästa steg är att välja bättre produkter eller andra produkter. Mm. Jag förstår. Det låter som att man kommer använda EPD och sånt i högre grad när det börjar komma kravställning. Jag förstår. Fråga 2 här var hur kommer det här gränsvärdet för klimatdeklarationer att utformas? Det kommer bli likt för energiprestanda så kommer det vara liksom ett absolut värde som man ska liksom hålla sig under. Så det kommer inte vara som energideklarationer att det är någon klassning A till F utan det är ett värde som man ska hålla sig under. Och tanken är väl att det också ska införas som ett gränsvärde i BBR framöver. Det kommer väl vara uttryckt som kilogram koldioxidekvivalenter per kvadratmeter BTA. Mm.
Bra, tack. Då hoppas vi att Och de... visst hade de även antytt att de tror att det rör sig om att det kanske kommer ligga, där kravet kommer läggas 20% under något slags medelvärde på alla de deklarationerna som har kommit in under de här 5 åren. Ja, precis. Så att de har ganska, de kommer köra ganska hårt, låter det som ändå på krav. Ja, just. Jag förstår, ja, det låter det. Om man sätter kravet under medelnivån, ja. Mm. Det är tufft för majoriteten av projekten. Bra, det kommer till fråga här i chatten precis. Anna frågar, hur normaliseras energianvändningen om en verksamhet behöver mer värme än beräknat för att driva verksamheten? Är det någonting som man tar hänsyn till? Nu är jag ingen expert på energideklarationer där man ofta ställs inför de här frågeställningarna. Men jag har förstått att tanken är att man ska normalisera så mycket som möjligt mot de indata som finns i ben eller det man har liksom räknat med angående verksamheten. Ja, det stämmer. Som avviker från normal, om verksamheten avviker från normalt avseende tider, verksamhetstider, om man har haft övertemperaturer i lokalerna, så är det en anledning till att normalisera. Så i grova drag så ska man jämföra med det som har antagits gälla för den här typen av verksamhet när man gjorde beräkningen och sen försöka justera för det som avviker. Ja, precis. Tack Erik. Och Anna, det är precis den här biten som ingår i andra delen av ben. Där beskrivs ju normaliseringsprocessen. Dels hur man kan göra i så att säga, projekteringsskedet när man beräknar och sen hur man ska göra den här ganska knepiga normaliseringen i efterhand och ta hänsyn för den typen av grejer. Tillsammans med att man ska se till att man har rätt gränsdragning mellan fastighetsenergi och verksamhetsenergi. Som ibland är väldigt enkelt och ibland är det lite svårare. Rätta mig om jag har fel, Erik och Matilde. Nej, men det ska ju stämma. Och sen ska man även kunna verifiera med beräkning också. Att man, istället för att man korrigerar den uppmätta energin så inför man korrigeringar i beräkningen. Baserat på relationshandlingar och uppgifter om hur driften går och så. Och så blir beräkningen på något sätt betraktad som verkligheten. Ja, precis. Så kort svar till Anna. Ja, det finns några metoder. De är inte perfekta, men det finns några metoder och man får lite hjälp och stöd i ben på hur man ska normalisera det här. Bra. Tack snälla. Då är det slut på frågelistan, ser det ut som. Så då är det faktiskt dags att avsluta Ekofrukosten. Vi kommer som sagt att skicka ut dagens presentation till alla via mail. Nästa Ekofrukost kommer att vara den 10 december och då kommer vår prata lite i byggnader. Med någon extra rolig vinkel på, tror jag. Så stort tack för att ni var med oss idag och så hoppas jag att vi ses snart igen. Sköt om er allihopa. Tack snälla för idag. Tack så mycket. Applåder.